Ja. Oh, perfekt Lukas att du kommer. Du ska filma åt mig nu. Nej, inte nu. Jo. Nej, jag kan inte. Varför? Därför. Att? Jag sitter i FIFA game. Men Lukas. Så att inte du är i en FIFA-match? Nej, jag gör det. Leder du? Nej. Sitter du och kollar på Oscar? Ja. Oscar! Otroligt! Jag literally kollar jävla, två vilken, minuter. Vilket jävla six-pack. Käft, jag har inte på att filma för jag kommer få slå ner dig. Nej, men helt ärligt, du får komma. Nej. Du ska filma åt mig. Ja, när jag är klar. När är du klar? Ja, om du är kvar inne i en 30 sekunder till så kommer jag aldrig. Okej, då annars går vi. Okej, ja, hej då Lukas. Gissa ni vem det där är? Jag måste tänka ut någonting om de gissar vem det där är. Då får du ett par Jesus. Nej, du kan inte få ett par Jesus om du gissar vem det är bara. Jo. Första som gissar rätt, jag pinnar in kommentar. All right, men välkommen tillbaka till en ny video allihopa. Idag tänkte jag visa mitt rum, för det är så att jag städat. Ibland får jag ryck, och idag fick jag ett ryck. Och jag kände att jag städar rummet. Och nu har jag städat rummet. Har du verkligen det? Ja, det har jag fan. När man kommer in först, här nere har jag internet. Alltså jag kan inte gå igenom... Vadå internet i 4G? Men jag kan inte gå igenom allting, för då kommer den här videon bli 3 timmar lång. Men jag kan gå igenom lite fort. Det här är internet som jag streamar med, för att vår router där vi har jättedåligt internet. Här laddar jag mina kamerabatterier. Här har vi en trådlös... Vad är det? En trådlös mygga? Eller, ja, men du behöver inte gå igenom allt. Säg bara att du har GoPros och sånt. Jag måste förklara. Nej. En trådlös mygga. Och ni som inte vet vad det är så här mikrofon man sätter här. Men Lukas, håll käften. GoPro! Skål för min GoPro som man kan dyka i vattnet, som inte ens passar, så det är fel det åt helvete. Och då har alla använt din GoPro för att våga inte bada i monster för fet. Vi har guldtuben inbjudan, varför jag sparat den det vet jag inte ens. Här har jag någonting som jag fick av mormor. Man lägger det vid sina kort så kan inte ens pengar bli stulna, varför nu skulle bli det, men tack mormor. Lite kamerautrustning, lite ännu mer kameragrejer. Och det var det! Bredvid sängen har vi en... Ja, vad fan är det här? Det är lite... Sträck, eller vad är det? Men det är... Vad är det för någonting? Det är inte en, det är inte en blomma. Men det är plastkvister, säger bara så. Plastkvist, ja. Ja, något. Jag vill säga de plastkvister. Och kolla hur jag bäddar sängen. Jag brukar egentligen nästan aldrig bädda sängen, men jag gjorde det för att... Nej, men jag har bäddat sängen. Jag brukar inte bädda sängen. Men idag så känner jag för att jag ska bädda sängen, jag ska göra en video. Då ska det se bra ut. Och då, ja, jag bäddar sängen. Okej, Ludde, lite sidebar. Wow, alltså varför? Vadå? Där. Ja, jag är blöt. Ja, jag är också blöt för fötter. Jag landar igen. Ja, vad? Okej, men ovanför sängen så har jag den här vet jag inte vad det är. Jag kommer inte ihåg. Vi har en tavla, proppskåp. Alltså, jag skulle kunna rycka lite här och då kan hela huset släckas ner. Men det har du gjort förut. Det har jag inte alls gjort. Här bredvid har jag tejpat fast knappen till lampan. Så går lampan igång. Vi har en nock, jag höll på att säga nock. Vi har en Celsius guava. Det här är den godaste smaken Celsius någonsin har gjort. Sen så är Dream där för att du önskar att bli som PewDiePie, fast det kommer aldrig hända. Nej, men helt enkelt, man ska drömma stort. Man ska drömma. Det finns inga drömmar som är... Nej, det finns inga dåliga drömmar. Så vill du bli en världsstjärna, en artist, en DJ, en filmproducent, vad fan som helst. Kämpa för det. Alltså, ge aldrig upp dina mål. Det här ger mig motivation. Jag brukar tänka på det ibland för att min dröm, min största dröm, det är att bli en entreprenör. Att, vad heter det? Entreprenör, du menar entertainer. Entreprenör är sådana som kommer på grejer. Som Elon Musk, han och SpaceX, Tesla. Vad fan, du vill bli en entertainer som underhåller folk. Ja. Jag vill underhålla folk, jag vill få er att må bra. Om ni har haft en dålig dag till exempel, så vill jag att ni ska kunna se mig och känna att ni mår lite bättre liksom. Jag vill få en... Vad fan, jag är så dålig på att prata, jag vill få en... Men jag vet inte vad du vill bli. Inte en underhållare, jag vill inte bli en komiker. Men jag vill bli liksom... Jag är entertainer. Heter det, men vad heter det på svenska? Yeah, vänta, jag måste tänka men jag vill bli framgångsrik och jag vill...
liksom få med er. Jag vill liksom jag är sämst på att snacka. Du vill bli businessman. Nej, jag vill inte bli businessman, men jag har stora drömmar i alla fall. Och man kan aldrig drömma för stort, så kan jag säga. Alltså om jag ska prata med mina drömmar och gå djupt, om ni vill ha en sån video får ni kommentera. Då kan jag sitta och snacka i typ 10 minuter om massa deep shit, om ni skulle vilja ha det. Men jag har stora drömmar. Och man ska aldrig ge upp sina drömmar, kom ihåg det. Kolla Zlatan, var han gick ifrån och han är nu. Kolla alla liksom, det är de som är någonting idag. De har liksom gått från noll för någonting för till nada. Nej, som ZS låt. Någonting av nada. Okej, hur som helst, bredvid sängen har vi ett element som aldrig är på för att det blir jättevarmt här nere då. En jättestor tala, fin tala över Paris här. Ja, det är för... Där uppe har vi varit. Ja, därifrån. Nej, vi har varit högst upp. Vi var aldrig upp. Där uppe. Jo, vi var aldrig högst upp, Lukas. Det var... Nej, jag vet. Eller där kanske vi var. Ja, för högst upp var avstängt för att det var för vindigt eller vad det var. Ja, men där var vi. Vi har varit Nej, där var ju skatehallen. Vi var ännu högre upp. Okej då, men... Ja, det... Bredvid här har vi en spegel i alla fall. Där man kan spegla sig själv. Eluttag går upp här, jag måste fixa det. Det här har jag inte riktigt fixat än, det är inte så snyggt än. Men jag ska fixa det här så att den här sladden går lite finare. Vi har en Apple TV som sitter fast på väggen. Vi har en TV och så har vi massa eluttag och sladdar bakom. Bakom är det jättefult. Lede. Jag kom på, jag har aldrig filmat. Det har du visst, annars hade det kommit dött. Det stängs av, det är inte filmen. Åh, jävla dammigt var på TV. Jag sa att jag hade städat rummet. Ja, du städar aldrig. Syns det? Ja. Jävlar vad dammigt vad vi lägger av. Ja, så läggande på... Här har vi lite med kamerautrustning. Jag brukar ha min kamera här i. Sen har jag har minneskort, jag har batteri, extra batteri till... Fan heter det? Mikrofonen, men jag har köpt en ny mikrofon så den här laddas automatiskt. Men i värsta fall. Ett stativ till kameran, ett stort stativ så kameran kan stå typ här uppe. Ett jättestort stativ. Här har vi lite proteinshake, vanilj och choklad. Men jag typ, alltså aldrig... Jag vet inte ens varför jag köpte det där. För jag köpte det i den där vloggen. När jag firade att du gick ut nian. Gjorde du? Ja, jag har inte ens använt det. Sen har vi en kyl, som dock är Lukas kyl. Som jag ska få pengar för. Ja, här har vi lite... Ja, jag går på def nu, jag har börjat defa igen. Så jag har en sked som ligger ledig. Jag har massa tonfisk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tonfiskburkar. Jag har kvarg bakom och sen har jag Nocco, Celsius och vitamin V. Så jag har lite gott blandat här uppe. Därför jag har deffat ordentligt i en vecka nu och jag har redan gått ner 4 kilo. 4 kilo på en vecka, så nu, alltså jag ska komma i min bästa form någonsin. Det ska jag göra. Jag har haft okej former, men nu ska jag komma i min bästa form någonsin. Just nu väger jag 86. Jag ska gå ner till typ 75. Då kanske man ser liten ut, jag vet inte. Här i första så har jag har mina finare kläder hängande så här. Lite skit här nere. Alla har skit i sitt rum någonstans och jag lägger mitt skit här. Vi har lite kläder, lite skjortor, lite allt gott och blandat. Här har vi bästa merchen som jag inte ens säljer längre. Här har jag den med krage eller lite finare kläder om man säger så. Här har vi hoodies, här har vi gymkläder, här har vi höga jeans. Och höga mjukisbyxor, här har vi låga mjukisbyxor och låga jeans. Shorts. Ja, alltså shorts, jag vet att det är shorts. Shorts och jeans. Här har vi, vad har vi här? Massa t-shirtar, kalsonger, strumpor och badbyxor. Okej, men nu kommer vi till setupen. Jag tror ni flesta kommer in i videon för att se setupen. Det är inte någon värsting setup direkt, men jag är ändå nöjd med den. Jag har ett måttband, varför det brukar jag... För att du mäter kuken med det. Vad har jag? Typ 35. 35, det är typ 2. Ja men typ så här. Ljug inte. Typ något. Vadå ljuger? Jag ljuger ingenting. Jag har 35 millimeter. Här har vi ett till stativ, lite mindre kamerastativ. Det här brukar jag alltid låta kameran stå på när jag spelar en videos. Då kan man inte liksom ha det där jättestora stativet, så då får man ha det lite mindre som står här. En studiolampa. Jag hade egentligen en studiolampa här, men den gick sönder. Jag råkar tappa den, så den sprack i 1 000 000 bitar hemma hos pappa. Vi har headset Sandberg, så ni som har följt mig länge, ni vet Sandberg, de har varit med mig. Sandberg, hörlurar, Sandberg tangentbord. Det har jag haft liksom i... Hur länge har jag haft det? Två, tre år. Alltså det här, jag har aldrig bytt tangentbord för jag tycker till om det. Till min setup är bättre än din. Det är säkert. Innan vi fortsätter vill jag bara säga att den här videon är samarbete med Night Rush. Night Rush, det är ett svenskt online-casino, men du måste vara över 18 år eller 18 för att få spela. Det är bara att checka länken i beskrivningen med min kod så får ni en bonus också. Men det är bara att checka länken i beskrivningen om ni är intresserade av att gambla. Men nu fortsätter vi med videon, ja! Yeah. Jag har min gamingstol, jag vet inte vad det är för märke. Apex Ray, vad får jag den här upp och ner ens, det vet jag inte. Det är så här, jag är inte så jättenoga med märken så jag bryr mig faktiskt inte. Vi har jättedåliga högtalare, eftersom jag, det är extremt dåliga högtalare. Men när jag fick körkort, eller när jag tog körkort, så bestämde jag att jag ska ha min setup hos mamma. För att jag orkar inte flytta allting fram och tillbaks varje vecka. Så jag nu tar jag bara med kläder och lite skor. Så att setupen har jag står här jämt.
vilket jag tycker är jätteskönt. Jag kan bara ta bilen över om jag ska göra en video eller någonting. Mina högtalare hos pappa är kvar där, så de ska jag ta hit istället, för de är, det är det bra ljud i. De här är riktigt dåliga. Jag har mina två skärmar, Acer och Acer. Jag har ingen aning om vad det är för, alltså. Det här är 144. Ja, den här är 144, den här är 60. Jag har min kamera också. Logitech 1080p HD, alltså det, jag tror det är Logitech senaste webbkamera. Det var senaste, det var ju antagligen kom ut nya nu. Ja, det kanske är. Det var den senaste nu köpte. Ja. Mikrofonstativ från Röde. Jag har min Blue Snowball som jag haft ända sedan. Den mikrofonen jag haft sedan jag började med YouTube. Jag har hållit på med YouTube i typ 4-5 år totalt. Och den hade jag när jag började med YouTube. Så det, den här har varit med mig länge. Fast jag använder den nästan aldrig. Jag använder bara den här micken. Men jag ska nog börja använda den här lite oftare. Ett sunkig musmatta. Jag har musen är helt okej. Det är en SteelSeries Rival 100. Och min dator. Den här. Pärlan, den här är riktigt jävla bra. Jag gjorde en vlogg förut när jag byggde den här datorn. Den är värd typ 32 000. Den är riktigt bra i alla fall. Det, är ett, det enda som är lite dåligt är grafikkortet. Det är 1070, men det funkar. Vadå dåligt? Ja, men det funkar säkert. Ja, men ge mig det så kan du köpa nytt då. Där min andra studielampa ska vara har jag en bandana. Varför jag har det? Det är för att... Oh, blood gang. Nej, men jag brukar bara ha bandana när jag typ på festivaler. För jag och Max har en grej att vi sätter på oss bandana när det är festivaler. Så det är så. Det är så det ligger till. Här också har vi en tavla. Alltså, här, när jag tänker efter så ser det här ut som där jag och Jenny var i Polen. Det ser ut, alltså det ser... Vänta. Det ser lite exakt ut som typ sådär i Polen. Ingen aning, men det är ju sådär vatten man åker i båt. Det kan vara Italien. Det kan vara Italien också, men det ser ut, alltså sådär såg det verkligen ut i Polen. Okej, men det har vi i mitt rum. Nu ska jag visa lite hur det ser ut när man släcker ner. För när man ligger och kollar lite film på kvällen, det är skit nice. Sådär, alltså jag tycker mitt rum är riktigt snyggt. Ni får säga vad ni vill. Jag tycker i alla fall mitt rum är riktigt snyggt. Och det jag tycker om mest med rummet, att det är liksom det som är instängt. Som ni ser, det är liksom, där min setup är, det är liksom 2 meter här och skrivbordet är 2 meter, så det får precis plats. Det är, jag tycker det är riktigt jävla nice. Datorn, den lyser fint som det ska. Här bakom lyser tvn, den lyser inte jättebra, men den lyser fortfarande bakom, så det är riktigt nice när man ska kolla film på kvällen. Och här har vi Dream. Sådär, då lyser det upp Dream. Det var väl det, det var så mitt rum såg ut. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och om ni tyckte om videon så får ni jättegärna lämna like. Det uppskattas otroligt mycket. Kommentera vad ni tycker om mitt rum. Kommentera om ni vill, eller kommentera vem jag var i början. Så pinnar jag din kommentar, den första som är rätt. Och jo förresten, jag har fortfarande en giveaway på ett par Yeezys. Jag kommer ha den fram till fredag. Så om du vill ha chans att vinna Yeezys Blue Tint, så tycker jag verkligen att du ska checka länken i beskrivningen. För jag har en giveaway tillsammans med Sweet Raffles. Stegen står nere i beskrivningen, eller klicka på länken så kommer ni fram till stegen och så vidare. Men ni får det bäst, jag hade inte så mycket mer att säga. Ta hand om er, och om du vill ha en video när jag pratar, alltså. Jag vet inte hur många som tycker om sånt egentligen. Då går jag, alltså, jag pratar om livet. Det kan inte vara kul att titta på. Jag vet inte. Hur som helst, ni får en underbar dag, kväll, morgon. Ni får bäst. Vi hörs i nästa video. Hej då.